Nu till kvällens olösta fall. Det var i november 1996 som 16-åriga Malin Lindström försvann ifrån Husum utanför Örnsköldsvik. 15 år har gått och hennes baneman går fortfarande fri. Vi trodde ju att hon var hos någon kompis någonstans. Man tror ju det i första hand. Fruktansvärt och otroligt att det skulle hända något sånt här i det här lilla samhället. Där vi känner varandra allihop. Husen, vet du, det är mycket det, vet du, att de känner varandra. Va? Och de vill liksom inte stöta som vi visar henne. Hon hade ju skrivit en lapp om att hon skulle fara till en kompis i huset. Och hon skulle komma hem till middagen, så var det. Men problemet för henne var att hon hade aldrig varit dit. Nej. Och för att komma ner till husen så måste man ta bussen av i Dombäck. Och går igenom gamla samhället, Dombäcksön. Och det var här det gick snett. Ganska snart så gjordes bedömningen att det här var inte ett vanligt tonårsförsvinnande, om man säger så. En flicka som håller sig borta självmant. Utan vi drog på med det eftersök som man kunde göra och de undersökningar runt omkring Malin. Hennes kamrater hördes och om det var någon som hade haft kontakt med henne. Det kändes jättehemskt, tyckte jag. Hon skulle ju hälsa på en tjej som jag bodde granne med. En ung tjej som de gick i skola tillsammans. Men hon kom ju aldrig fram. Hon skulle kliva av här borta vid busshållplatsen. Men hon kom ju aldrig fram. Det var många som tidigt fick känslan av att Malin inte var vid liv. Det är jag övertygad om. Så kände jag själv också att Det gick inte många dagar förrän det var liksom huvudspåret att det har hänt något tragiskt. Jag var väldigt lugn och sansad och blyg och försiktig. Och inte alls den som högg för sig och provade på allt möjligt. Utan det var... Jag anade att det var någonting som inte var rätt. Det kändes så på en gång. Ja, vi har ju då med hundarnas hjälp gått runt och sökt efter den här vägen i skogsområdet uppifrån E4 och mot Banafjällsvägen. Det fysiska eftersökningsarbetet och att söka i terräng och så har det varit försvårat på grund av snö. Snön föll ju dagen efter att hon åkte med bussen till husen. Det kom i flera omgångar, kan man säga, och det smälte inte bort någon mer efter den 24 november. Så det byggdes ju på eftersom. Det är ju ingen upptrappning eller så, utan vi fortsätter att bara bredda området. Och den här platsen och sträckan, den är ju bara cirka 400-500 meter söder om där man tror sig ha sett henne på E4. Vad vi tror så blir hon osäker på bussens väg in mot Husum. Eftersom det finns två infarter här och hon har inte åkt den här vägen tidigare. Och beslutar därför att kliva av bussen. Och det gör hon här på hållplatsen bakom mig. När hon kliver av bussen så tror vi ju att hon bestämmer sig för att gå tillbaka i den riktningen hon har kommit för att komma tillbaka ut på E4 för att hitta rätt väg in mot Husum då. En förbipasserande
trafikant, en person som var på väg in mot huset, som hade sett en mörkklädd ljus flicka, och parallellt på andra sidan vägen gick en man. Det kom ytterligare sådana uppgifter som det var på olika platser efter bruksvägen som liksom tydde på att när promenaden hade gått ut mot E4. I den här korsningen var den sista iakttagelsen av Malin. Vi befinner oss vid bruksvägen E4 då. Det var en man som kom i bil och svängde in på bruksvägen från E4. Och iakttog en ung tjej, och i närheten fanns också en man. Identifierade han den mannen då? Inte vid första tillfället vi pratade med honom. Senare så kom han även med uppgiften att han kände igen den här mannen som en man boende i husen. Det tog ungefär 4 veckor innan han kom med namnet. Han tyckte det kändes som besvärligt att det skulle kunna ställa till problem för honom och för andra. Vad var det Malin skulle kliva av? Ja, hon är på väg till sin kompis. Kompisen bor här ungefär, och där skulle hon ha klivit av. Ja. Men så blir det fel, för hon är inte så välorienterad. Så hon fortsätter och missar där, och så i själva verket så kliver hon av här. Ja. Och då har hon tappat lite orienteringen. Så när hon då till fot ska söka sig dit hon ska, så går hon i själva verket i den riktningen ut mot T4 här. Mm. Och det är här som gärningsmannen kopplar på henne. Det är en för henne tidigare helt obekant person. Och det är där som man så småningom hittar henne död. Men den här vittnet som kände igen mannen som gick där bredvid Malin, han berättar inte vem det är på 4 veckor. Nej, han gör inte det, beroende på att han känner ju till vem det är, va? Så att han vill inte bli indragen i något. Det är inte ovanligt på mindre orter. Jag tänkte säga det, hur vanligt är det med sån lojalitet, eller vad man ska säga, som ändå sinkar polisarbeten? Allt för vanligt, men jag kan ju förstå att man gör den där avvägningen. Va? Grannens pojk och allt det där, va? Så att det sitter nog långt inne. Om Malin själv skulle ha varit från Husum och varit känd i byn? Ja, då tror jag det hade gått betydligt fortare, för då hade man fått andra lojaliteter som hade spelat in. Mm. Men det här är alltså, en ung flicka blir överfallen, och det sker på dagen, det är vinter, det är en liten ort så här. Ja. Statistiskt sett, är inte det här helt osannolikt? Ja, statistiskt sett så ska det inte hända. Men hon råkar springa på en lokal stolle, va? Nu är han friad den här. Han fälls i tingsrätten, frias i hovrätten, vilket i och för sig också är mycket ovanligt. För att vid den här typen av brott så är det nästan alltid så att hovrätten fastställer tingsrättsdomen. Men jag har inga problem med att i det här ärendet är han nog högst aktuell. Va? Men om det är så statistiskt osannolikt, vad säger det om gärningsmannen? Alltså med många sådana här som är jävligt konstiga, inte minst, för det här är ju ett brott med sexuella motiv. Att de kan dölja det ganska väl för sin omgivning, kanske inte för den egna familjen, för det brukar det alltid vara någon som har räknat ut hur det ligger till. Men de värjer sig ju samtidigt mot det, för det är så obegripligt och förskräckligt. Va? Mm. Men den övriga omgivningen brukar nog inte uppfatta dem så, nej. Det skulle dröja 4 veckor innan polisen fick namnet på mannen som gick bredvid Malin. Och då visade det sig vara en 18-årig bybo som bodde precis intill busshållplatsen. Han hördes dagen efter vi fick in hans namn. Och då sa han att han hade gått den här bruksvägen. Men han hade själv iakttagit framför sig på vägen en ljus flicka och en mörkklädd man gående på varsin sida av vägen ett antal 100 meter före honom. Ja, idag har vi hittat Malin, och det gjorde vi genom att vi hade satt in skallgångskedjor, eller skallgångskedja. Var hittades hon? Hon hittades i Husumtrakten. Inte långt bort ifrån det område där hon senast var synlig.
Ja, det var ju planerat så att så fort snön hade försvunnit så skulle söket påbörjas i området runt korsningen. Och första skallgångskedjan utgick från E4 upp i det här skogsområdet. Och det gick ju fort, kan man säga, när hon hittades. Jag satt på jobbet på den dagen och ja, när telefonen ringde så förstod man ju direkt vad det var. Att det var ett dödsbud man fick. Så att det var glasklart. Det första man såg var ju skosulorna. Och sen så var det täckt med granris. Och någon har varit där och bättrat på övertäckningen vid något tillfälle. Troligtvis på vårkanten. Hon var tejpad dels med händerna på ryggen. Hon var tejpad runt munnen. Hon var tejpad runt benen. Tejpningarna var inte slarvigt gjorda utan väldigt noggrant gjorda. Så att man fick den känslan av att det här var ingen som har gjort motstånd. De kanske inte ens var vid medvetande när man gjorde en sån snygg tejpning. Det gjordes ju ett fynd av ett mindre antal spermier på byxornas framsida. Och enligt rättsläkaren så var det ju åtminstone 7 knivstick i ryggen. Ja, idag har en person anhållits misstänkt för mordet på Malin Lindström. Är det här en person som har varit misstänkt tidigare? Han har ju förekommit utredningen tidigare, ja. Vi gjorde ju husrannsakan i hans bostad och de utrymmen som fanns på den fastigheten. Och där hittades ju bland annat mycket material som visar på ett udda sexuellt intresse. Teckningar på kvinnor i märkliga situationer, sexuella situationer, ofta bundna, tejpade. Och där fann vi också likheter med hur Malin var tejpad. Och vi hittade tejper som var av samma typ. Vi hittade fibrer från ett tyg som vi tycker att vi kunde utreda att det kom från en tröja som Malin hade på sig. Åtminstone en likadan tröja. Och det var en tröja som var väldigt såld i väldigt få exemplar. I tingsrätten dömdes ju den här mannen till 8 års fängelse. Det fanns indicier och den sammanlagda bedömningen av dem gjorde att det räckte till en fällande dom, tyckte man där. Hovrätten behandlade ju den här bevisningen på ett annat sätt, tycker vi då. Det är det som har varit mycket funderingar om efteråt. Att man, när det gäller indicier, som jag uppfattade så tog de varje indicie för sig, granskade den, dömde ut den, det räcker inte. Sen tog man nästa indicie och fortsatte så tills man inte hade någonting kvar. Vad är det för någonting som återstår för att man ska kunna få resning i högsta domstolen? Ja, det är alltid svårt att uttala sig om det. Men det vi ser det är ju det här lilla spåret av spermier som inte är analyserat. Enligt de experter vi har pratat med, och då är det ju SKL, då, så säger man att det finns ingen teknik att ta fram den här lilla mängden spermier. Som man dessutom inte vet vilken kvalitet de har efter att de har legat ute i 6 månader. Det här materialet, alltså byxorna där spermierna finns, de är nedfrusta på SKL. Men är det så att vi plockar upp dem och tinar upp det, då har vi inga fler möjligheter. Då får jag ju ett avslut i alla fall innan jag går bort. Jag får ju ingen sinne, så det ligger ju bara där och mal hela tiden. Okej då, de sa ju att tekniken skulle gå framåt och det skulle gå så väldigt framåt. Men vad har hänt sedan 96? Inte ett dugg. Ja, Malins föräldrar har väntat nu i 15 års tid på att tekniken ska utvecklas så att man kan... Jo, det har en sån teknik. Alltså själva DNA-bestämningarna med replikations-DNA och sånt där, det har gått framåt väldigt länge. Men
Det här är ett annat problem. Va? Att här gäller det att säkra den här lilla mängden DNA-underlag. Va? Mm. Och på SKL säger de att de är inte redo att klara det. Nej, det kan jag förstå. Och säger de det så är det nog så. Va? Och när man väl har försökt så har man inte en andra chans. Va? Och de väntar väl helt enkelt på något sätt att göra det här. Alltså, men det låter ju märkligt ändå om man säger att DNA-tekniken går framåt. Jo, visst. Men det är andra saker som har gått framåt. Vad det handlar om är här är ett rent fysiskt förlopp. Du ska från dessa byxor lyfta denna lilla mängd med DNA-underlag, det vill säga spermier, till ett provrör där du kan göra det till föremål för DNA-analys. Och då är du hemma så fort du har lyckats med den transporten. Men det är transporten som är kritisk i dagsläget, för där har man inget säkert sätt att göra det. Och då väntar man tills det kanske kommer ett sånt sätt. Mm. För gör man det idag så finns det en betydande risk för att det inte går. Och då har man ingenting kvar. Men om det nu skulle visas att man lyckas med det, och det här brottet kommer ju aldrig att preskriberas då lyckligtvis. Va? För det har ju inträffat senare, så att säga. Så att det här kommer aldrig gå till preskription. Lyckas man med det där och få fram ett DNA och det visas att det är den här i tingsrätten dömde personen, då är det ju dags att begära resning då för en friande dom, och det kommer man med säkerhet att få, och sen kommer han åtalas på nytt och fällas naturligtvis. Mm. Men som läget är nu så dömdes han alltså i tingsrätten, han friades i hovrätten. Ja, därför att i samband med den här förundersökningen så gör man har ett väldigt konstigt inslag i samband med en vallning. Va? Den här gärningsmannen nekar ju. Va? Men då kallar man in en sån här rättspsykolog, och det var en jävla olycka, för just den mannen har lagt svepningen i ett mycket stort antal mord som han har då. De har gått åt hevigt, enkelt uttryckt. Och det här är första gången det händer. Eller det är det inte heller, det är andra gången det händer. Men i alla fall, då han, i samband med den här vallningen då, som han föreslår. Det vill säga man tar ut den misstänkte gärningsmannen på platsen i skogen. Så ska, och han har ju inte gjort det här. Va? Men då får han då frågan att med tanke på hans expertis och intressen som han då har visat genom det här bildmaterialet som han har hittat hemma hos honom. Om han nu skulle göra någonting sånt här, hur skulle han då gå tillväga? Och det är de hypotetiska frågorna som han besvarar. Och detta uppmärksammas inte tillräckligt i tingsrätten, va? Att han svarar på någonting annat än det som målet egentligen handlar om. Ungefär som du skulle kalla in mig och säga hur gör man i sånt här läge. Va? Det är det han svarar på. Det uppmärksammar hovrätten, och de blir då väldigt sura. Va? Och så den där kedjan av länkar då som ska styrka från motivet, det där man har hittat hemma hos honom, olika punkter ända till en fullbordad gärning. Plötsligt går en av länkarna av. Och då faller det här och då frias han. Så man skulle inte ha ställt en hypotetisk fråga. Hur skulle man ha ställt, vilka frågor skulle man ha ställt då? Man kunde ha gjort den där vandlingen på vanligt sätt. Hur då? Ja, utan att försätta honom i någon slags akademisk situation. Om det nu vore du, hur skulle du då ha gjort? Det skulle man ha hållit sig för god för. Va? Mm. För det är inte förenligt med det här utredningsarbetet. Utan man skulle ha suttit och tjatat med honom. Och jag utesluter inte att han till sist hade då fallit till föga och berättat hur det var. Men nu som det är nu, var det rätt då att hovrätten friade? Ja, det tycker jag nog. Det finns ju vissa saker som man inte får göra. Och det är ju så att rättssäkerheten, den är ganska dyrbar. Och har det begått sådana här misstag då, så ska man hellre fria än fälla. Mm. Om du som tittar vet någonting som kan hjälpa till att lösa mordet på Malin Lindström, kontakta då oss, skicka dina tips.